21:34 eller Matte 2B och Matte 2BC, VUX 24:07. Skriv som en enda potens står där. Ska vi titta på dem? Kanske jag kan också klicka in här. Här. Så att ni kan se vad vi kan använda. Okay. Det första handlar om multiplikation, så kan vi använda den här. Den andra handlar om division, så vi kan använda där. Den tredje handlar om två exponenter. Kan du använda den här. Och D är exakt samma som B. Och E är exakt samma som C. Och F är exakt samma som B och D. Så de tre kan vi använda, de tre där. Så kan jag göra kanske så här. Vi behöver inte de andra just nu. Ska vi kolla? Jag kan börja med A. Har vi x upphöjt till 7 plus negativ 2, ser den. Så har vi x upphöjt till 7 minus 2 egentligen, så blir här 5. Titta B. Har vi x upphöjt till 6 minus 8 egentligen, heter den. Den här använder jag nu. Den här. Så har vi x upphöjt till negativ 2. Som ni ser nu, vi har negativ exponent. Vill vi göra det till positiv? Eller vi är ganska tvungna att göra den positiv. Därför att i matematik så egentligen man får inte skriva negativa exponenter i själva svaret. Så vi vill skriva den på i positiv exponent genom att ta den tillfälliga nämnaren. Så har vi egentligen heter den 1 gånger där, så har vi 1 x upphöjt till 2 istället. Det blir positiv. Titta på C. Då har vi C. 4 upphöjt till x upphöjt till 3. Och det här ska vi använda som vi har sagt det. Så har vi 4 upphöjt till 3 multiplicerat med x. Så har vi 4 upphöjt till 3x. Ska vi gå vidare? D. Har vi A upphöjt till. Ja, D. A upphöjt till 5 minus. Då har negativ 3 där. Jag har använt den här. Lagen. Så har vi A upphöjt till negativ. Negativ blir det positiv. Så 5 plus 3 är 8. Och sen vi får E. Jag ska tillbaka i här färgen. E. B. Och då är det samma sak den här igen då. Vi ska använda. Så vi har B upphöjt till 2 multiplicerar med negativ 4, så har vi B upphöjt till negativ 8. Eller som vi sa, det finns osynlig 1 där, så har vi 1 B upphöjt till 8 blir det positiv enligt den här lagen. F ska använda någon annan penna. F här. Lite annan penna. Annan färg i alla fall. Då har vi den här lagen. Förlåt. Då har vi den här lagen. Så har vi B upphöjt till negativ 3 minus 1. Vi har osynlig 1 där. Så har vi negativ minus 1 där då. Så vi har B upphöjt till negativ 4. Eller som vi har sagt, den här lagen säger att 1 och sen sätter vi till täljaren och då blir det positiv. I eran bok så har de skrivit på det här sättet då, att det negativa, alltså istället av att skriva som
ett bråktal så har de skrivit bara negativa exponenter. Men jag skulle föredra att ni skriver på det här sättet som jag har gjort. Då visar ni ett annat, ni behärskar ett annat, eller ni tränar en annan regel som den här regeln då.